Hej och välkomna till Nåd och sanning. Kul att se er här igen. Och till dig som är ny till den här kanalen, extra varmt välkommen hit. Idag är jag här igen tillsammans med min fru Gloria Abraha. Och vi kommer dela med oss 10 korta punkter för hur du kan vårda din relation och bygga upp ett underbart hem. De här punkterna har hjälpt oss och vi försöker leva efter dem dagligen. Och vi hoppas att det här även kan uppmuntra er och också hjälpa er och ge nycklar för hur du ska kunna vårda din relation. Punkt nummer 1. Respektera varandra. I en relation så måste man respektera varandra för att det ska vara hälsosamt. Och ibland så handlar det om att också sätta någon annans behov för ens egen. Om jag vet att Gloria har behov att kanske göra vissa saker som jag nödvändigtvis inte kanske tycker om, då behöver jag också respektera att hon får utrymme till att göra det. För när jag kliver in i en relation, då ser jag också nej till min bekvämlighet och nej till att sätta mig själv först. Men respektera varandra kan betyda så mycket olika saker. Men glöm inte att göra det i din relation. Punkt nummer 2 är att lyssna. Det är jätteviktigt och vi själva vet hur uppskattad man känner sig när någon lägger ifrån sin telefon, stirrar dig i ögonen och faktiskt ger dig 100% uppmärksamhet när du ska berätta någonting som du har varit med om den dagen eller något du bara vill dela från ditt hjärta. Så var en god lyssnare. Ta bort allting som kan störa för att visa din partner eller din vän. De här punkterna fungerar i alla relationer. Lägg bort allting för att visa att jag har 100% uppmärksamhet på dig just nu. För att också, den tidigare punkten, jag respekterar dig. På så sätt visar du att du också respekterar den personen när du är en god lyssnare. Punkt nummer 3. Tala alltid sanning. Den här kanalen heter ju Nåd och sanning. För att vi tror på att människor behöver nåd, människor behöver kärlek. Men vi behöver också sanning. När du talar sanning i en relation, då gör du dig själv transparent. Du lyfter upp allt det som finns i ditt inre upp i ljuset. Och vet du vad? Det kommer göra din relation så mycket bekvämligare. Men också dig själv. Du behöver inte brottas med dina tankar och ditt samvete. Och du behöver inte dölja saker i det fördolda. Tala alltid sanning för att se din relation blomstra ännu mer. Punkt nummer 4. Skratta ofta. Gör sådant som ni tycker är kul. Gör sånt som ni tycker är roligt som får er att skratta. Bjud på dig själv. Våga vara dig själv. Det är viktigt att vi får skratta i livet, att vi får ha kul, att vi mår bra, eller hur? Väldigt viktigt. Vad brukar man säga? Ett skratt förlänger livet. Ett skratt förlänger livet. Jag älskar att skratta med min man. Och det fyller mig. Så skratta ofta. Gör sånt som ni skrattar åt. Punkt nummer 5. Säg tack. När jag växte upp så fick jag lära mig mina föräldrar vikten av att säga tack. När någon gör en tjänst så kan man inte säga tack så mycket. Jag fick lära mig att efter att jag ätit upp maten så skulle jag tacka Gud för maten som jag ätit. Men vi måste också tacka varandra i relationen. För när vi inte säger tack, då visar vi inte heller uppskattning. Visst, vi kanske vet om att den personen uppskattar det, men säg ordet tack. Det krävs en liten anställning med att göra en så stor skillnad. Punkt nummer 6. Överraska. Överraska varandra. Det visar att du har tänkt lite extra, planerat, ansträngt dig för att planera någonting för din partner eller din vän för att visa uppskattning. Jag älskar att överraska Paulus. Jag älskar att köpa gåvor. Det är någonting som jag tycker, på det sättet kan jag uttrycka min kärlek. Så var kreativ, och är du inte kreativ, gå in på Pinterest. Det finns så mycket idéer där att hitta hur du ska sätta upp en mysig date hemma. Eller liksom om du är på en budget. Det finns så mycket på Pinterest. Så ta din tid att träna på att vara kreativ för att överraska din man eller din pojkvän eller din vän eller din mamma eller pappa. Överraska varandra. Vi alla älskar att bli överraskade. Nummer 7. Håll vad du har lovat. Låt ditt ja vara ett ja och ditt nej vara ett nej. Om du är osäker på att du kan göra någonting, säg hellre nej och sen kanske gör det. Men säg aldrig ja till din partner eller till den du är i en relation med, till dina föräldrar, till någon person i ditt liv och sen inte göra det. Utan säg hellre nej om du är tveksam. Men håll fast vid det du säger. Håll vad du har lovat. Precis som ett barn kommer förvänta sig av sina föräldrar. Om pappan säger: på lördag ska du få lördagsgodis. När lördagen kommer, barnet kommer kräva godis från sin pappa. Och samma sak är i relation också. När vi blir äldre så kanske vi blir lite mer stolta och inte vill lyfta upp saker. Gloria kanske inte vill påminna om att Paulus idag sa att vi skulle göra det här, det här, det här. Och istället kanske håller det för sig själv och blir irriterad istället. Därför måste man också tala sanning. Men den som lovar måste hålla det. Så låt ditt ja vara ja och ditt nej vara ett nej. Punkt nummer 8. Älska villkorslöst.
Och det här är väldigt svårt om inte du först har fått ta emot kärlek. Idag har jag en relation till Gud som jag inte har haft förut. Och varje morgon så brukar jag be att Gud ska fylla mig med kärlek så att jag kan älska alla människor i min omgivning. Men att älska någon villkorslöst blir svårt om du inte har fått ta emot kärlek. Så den du kan ta emot kärlek ifrån, det är ju Gud. Det är ju det vi tror på. Så när vi tar emot kärleken från Gud, då kan jag älska min man villkorslöst. Jag kan älska honom även om han kanske inte förtjänar det. Eller även om du träffar på någon människa som kanske har sårat dig eller gjort dig illa. Du kommer bara kunna älska den personen om du först har fått kärlek. Och den som ger kärlek villkorslöst, det är faktiskt Jesus. Den första som gav kärlek före oss alla. Så att älska villkorslöst, det kommer stärka. Att älska trots att personen kanske inte förtjänar det just då. Men älska för att någon annan har älskat dig. Punkt nummer 9. Ta inte för givet. I en relation är det livsfarligt att ta varandra för givet. När du tar någon för givet så finns det en väldigt stor risk att du börjar upphöra med dina kärlekshandlingar. För du tror och förväntar dig att den här personen kommer alltid vara där, oavsett vad jag gör eller hur jag beter mig. Men det är livsfarligt att leva så. Utan du får inte ta din partner för givet. Ta inte din familj för givet om du bor hemma hos dina föräldrar. Eller om du bor själv. Ta inte ditt hem för givet heller. Alltså ta ingenting för givet i vårt liv. Utan vi behöver vara tacksamma i livets alla dagar. Om jag börjar ta Gloria för givet, vet du vad? Hon kommer börja känna av det. Och hon kommer tro att jag kanske inte älskar henne lika mycket. För det är det som händer när du börjar ta någon för givet. Punkt nummer 10. Säg alltid förlåt. Det ordet är jobbigt, det är svårt att säga förlåt, det är inte alltid enkelt. Men vet du, du vinner på att säga förlåt. Du kommer må bättre av att säga förlåt. Du kommer att tappa all den här vikten som tynger dig, bördor, kommer falla när du vågar säga förlåt. Det är inte alltid enkelt, men det är alltid värt det. Så ordet förlåt är någonting som ska vara nära våra läppar, så att vi är snabba till att säga förlåt. De här 10 punkterna kan du använda för att vårda din relation, men också använda för att respektera dina föräldrar, för dig som bor i ett hem. Se till att det här blir standarden för det huset som du lever i och den relationen du befinner i. De här 10 punkterna såg vi upphängda hemma hos en av våra ledare i församlingen för några år sedan. Och jag tog en bild på dem omedelbart, för jag såg att det här är nyckelpunkter som jag vill att mitt hus ska leva efter. Tack att ni tog er tid att titta på Nåd och sanning den här dagen. Glöm inte att gilla, dela och kommentera. Och se till att också prenumerera på vår YouTube-kanal så att du inte missar några framtida videos. Eller hur? Yes. Och glöm inte att du är älskad. Du är mer älskad än vad du tror. Och det är ingenting vi bara säger, utan du är faktiskt det. Du är värdefull och finns ett syfte med ditt liv. Gud välsigna er och vi ses snart igen.